Innan Boel lämnar estraden så vill vi från föreningen Mittvinterstämman verkligen överlämna en bukett blommor och uppmärksamma det här att du har varit med på alla 40 eller de stämmor som har varit de senaste åren. Det är två stycken år som vi har hoppat över. Men det är jättekul att du har varit med sen första stämman. Jag har de här lite nya andra låtarna.